Ja, schon vor, ist Faser 5, ja. Ja. En sjua hard. En sexa hard. Nu då, ser det ut att gå. Nu då, ser det ut att gå. Hur gjorde du då? Han streamar ju ifrån... Hur gjorde du då? Ifrån... CPUn istället för grafikkortet. Han gjorde det. Okej. Det har jag tydligen gjort hela tiden. Men hur ska han göra det om inte har någon skärm dit? Ja, men alltså han checkar signaler från CPUn. Jag vet inte på något sätt har det. Nej. Vart såg du det? In på settings. Där ser det bra ut i streamen när han ingen suddig eller något sånt där. Det ser bra ut. Tror jag. Jag har inte ställt in på några HD-kvaliteter eller sånt där. Vad då?
Vad det jävla vyrsling. Hela tiden. Era gut. Ja, här är det som det är fel allråd. Var jag slirar du? Nej. Och stopp. Hallå. Fyran. Se här nu då. Fan, jag var på väg ut. Du var på väg ner igen då. Dit var jag på väg. Mm. Det var en lång väg för dig.
Pang. Fult i Vänersjön. Det är som du ska stå på i Vänersjön. Vart har han tagit an i vägen då? Och nu ser det ju bättre ut i alla fall. Mm. Ja, du också streamar ju från CPU:n då. Vet jag det. Det var förinställt så. Jaha. Då får du på sen. Ulla. Var det ops då? Mm. Det kan du inte ändra när du har streamen igång. Nej. Det är ingen lag för mig nu heller va? Nej. Det är inte. Det är bra. Det är bra. Jag lagar det då. Ja, det är inte bra om det streamar därifrån. Nej. Och sen så behövs väl till spelet. Bra. Eller tillbaka nu. Större geta. Lite samma. Går det att ta frågetecken här då. Sen går jag upp över till den. Över. Kikern. Kikert. Yes. Kikert, yes. Fundera på vad fan det blev. Och start gräsklipparen. Det är riktigt kärring det. Feralpig. Har du varit ner till den där diken som jag är på väg till er, eller? Nej. Det har jag inte. Mm.
Icke. Gör du? En stuga. En hus. En barock. Barrack. Jag är tvungen att köpa med tält. Jag kan inte vara utan tält. Det går inte. Nej. Fan, är den där baksidan? Nu så lär jag ha ett tält. Jag går upp till det översta då. Ja, gör det. Oj. Vad det höpp iväg. Kilometer. Latens idag på streamen. Jag säger det. Du säger mig. Jaha. Vad ska jag säga där då? Sa jag. Jag säger där sa jag. Ja, ja. Bajer då. Är all åt. Har vi upptäckt all species på den här kartan eller? Jag vet inte. Det är ju reddeer och så har du ju det här med präckare på ryggarna. Fallodeer. Fallodeer, ja. Ja. Och griser och turkey. Har jag sett. Ja. Och getter då. Ja.
Hur mycket blir det då? 5, 6. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Ska jag behöva gå en omväg hand dit? Ja, det gör jag. Det kan vara något roligt. Det kan ju vara ett hus. Kan det vara det? Ja, vad är get i alla fall när ni rider Feral? Och varn med. Sten. Iron Rock. Det. Fyra easy. Jag har hört en gris som har gnällt på mig, sen har inte jag hört någon. Nej, jag kommer nog gå förbi i stöga. Ja. Åh, stendog. Goten, det var det fullt i andra ännu då. Då var det väl 5 med det, förstår jag. 4 easy till. Ja, skitsamma. Du är långt bort. Du är där. Ett frågetecken långt framför mig här. Har du tagit den? Det måste nog vara ett hus. Nej, så långt ner har jag inte varit. Fan, är du där? Nej, så långt ner har jag inte varit. Ikke. Busk, det här är inte något skjut på. Eller hur? Jävla helvete. Jag fick fram fel bössja när jag skulle skjuta på den här turken. Ja. Fick ju fram 243. Jaha, sköt den då? Ja. Jag har tag på det egentligen. Det är inte därför att 50, 25. Ja.
Åh, vad isigt här. Guld. Guld. Ja, det tror jag det här. Ja. Åh, en dag då. Dark brown, vad fan har vi krivit? Ja, det var han. Jag skägger det räknar då. Inte fan. Diamond 208-71. Det var väl en BTC. Jag skulle vilja gå där. Ja, men nu måste jag gå och leta efter den där man död uppe här. Hur var det så då? Läcker. Ja, just det. Det har inte jag heller gjort. Då glömmer den alltid bort. Ja. Åh, oh, fina barn det här. Jag följer med den andra. Jag har väl drevet den igår. Ja.
Nej, behöver vi ha stream? Vet inte när du börjar. Början på veckan. Aha. Ja, jag kan se det. Det är riktigt hundra man. Måndagen eller tisdagen, tänker jag. Ja, för vi har inte stream nu på helgen. Nej. Jag kan tänka mig att det blir lite bättre då. Eller? En grejs. Grises. Vad fan träffar jag inte? Jag tror han kan gå själv, gubben, som han vill, han då. Mm. Död han där. Mm. Det är en dog det. Åh, det är något arbete en gång. Fyra easy. Oj, vilket dåligt skatt. Mm. Hej, hej. Det kan bli det ibland. Ja, jag snubblar till. Ja, det var så kutrygget så. Vad fan kutar du i fötter har du? Mm. Vad fan? Vad stod här? Nä. Vart han stod han så ser mot en stubb. Nu.
wifi just nu. Och Junior var nu. Ja, så långt nu. Ja, men han har slutat blött där, så jag tror inte han är död nu. Ja, då är han inte död heller. Tror jag inte. Det är inga fel all då. Mm. Nu ska jag ju neråt. Nu ska jag ta min markering där. Ja, ha. Emot neråt. Emot ögerna. Ja, emot neråt. Blurt. Tornet. Kikartornet. Vad fint det där var på här då. I wonder if these are the most studied rocks in the whole world. Är det hemma hos Jessica? Gotta be up there with a Luru and Balanced Rock. Bara, kan gå dit själv eller har han smet? Han smet? Har han smet? Nej, ja man... Var ni sköter du där? Är han nöjd så ringer ni från hans telefon. Det blir mycket billigare. Vadå? Om man ringer in från hans telefon. Ja. Där hade du en hel stim. Jag vill plocka upp mina här. Fyra easy. Oh,
förresten. Och så ska jag öppna dörren i ansikt på en hel tid. Jag fattar inte varför inte stöga han kommer fram. Och frågetecknen. Jag vet inte. Det måste vara en... bygg. Ett bygg. Det bryr sig inte så mycket på den här banan, känns det som. Nej, det var inte så lätt skrämd tycker jag. Stängda rötar så att det inte blir... allt. Ja. Ta cykel istället, Hugo. Det skulle jag behöva ha en här. Varför inte? Jag vill inte att springa så mycket. BMXen. Vad gör den där? Då tar du den hem sen då. Hjälmen ska på. Ingen åk in. Kul där det är fyra i, ser du. Ja. Har du en tur kan det vara jämt på gränsen till Daimon. Jag tror inte det finns större än fem på det. Fem medium. Du har en till smugga. Fix det. Jag bara gå och spräng bort det tornet här, Elis. Hej då. Aror finns det här. På. Då har vi inte sett några förut va? Nej, jag tror inte jag sett någon har. Nej, nu har jag sett det. Eller hört. Oh, wow. Det var ett torn. Sånt. Det var det klapprör. Ja, gjorde vi. Jag gatt igen. Är det här då? Vad är det med den då? Elver. Ja. Oh, det var lite lätt att köra det, man. Du, vad ska vi äta för mat idag? Jag är sugen på chili con carne, ja. Gud, vad gött. Nej, jag vet att inte ni äter det, men ska jag göra karostroganoff till er då?
Vad gött. Korvstroganoff. Vad ska ni göra? Ja, du kan få det till korvstroganoffen ifall du vill. Chili con carne och korvstroganoff. Ja, jag gör det. Och äter det. Ja, nej, jag vill ha chili con carne idag, men det är bara jag och Hugo som äter det. Ja, det är så jävla gött. Ja. Chili con carne och ris. Mm. Ja, var det inga stög här då? Fan, fasträdden är jag i. Hit, och så går jag upp över. Jag levlade jag upp, ja. Asså, du? Ja. Innebär att jag har en skill. Vad sätter vi där på då? Antar jag kvar då, tror du? Ungefär 1800 var jag. Soft feet köpte jag. Det kan vara bra att ha. Mm. Men inte jag har den. En på den har jag. Ja, två nu då. Ja, jag har den där dit borti. Det är gött att få sådana hal med hagelbössan. Mm. Då har jag två. Och jag väntar lite innan jag server. Det var mycket dimma på den här banan. Ja. Det finns pekar på det här, vad gör det inte? Jo. Nej, det är inte så mycket för det var ganska så rolig den här banan. Det... Ja, jag tyckte det var inget större fel på den här då. Det är lagom vegetation, vad heter det? Det är inte så där snörtätt överallt och inte så jävla risigt som det var där i Mexiko. Det är den korta blir jag nog mer spelning på. Ja, jag ska väl låsa upp den kanske. Ja, jag vet inte. Jag tyckte inte om den korta. Nej, nej. Nej, den här är ju så mycket bättre. Och sån där grått.
Ja. Ja, jag måste snart köpa mig kul. Det händer vad det är. Gömmer sig i busken, ja det. Buskarset. Mm. Red deer, säkert. Det var spör här, tror jag. Guldgris fick jag, Maru. Jaha. Gött. Hallå? Nej. Ja. Hallå? Ja. Aha. Vad meter abbe eller? Okej. Okay. Abbe vet om den eller? Ja. Inte gå ut. Nej. Nej, för det. Ja, du får ju förklara det för Hugo när han kommer. Ja, jag sa. Ja, ja. Ja. Nej, det höll jag med på. Ja. Ja. Ja, det är jag absolut med på. Nej. Henrik var ner i marschen. Ja, bara han Anne Jönsson har det nu. Nej, han har nästan hjälpt dig.
Det var ju fläckig den. En hus här. Är du en hus? Alltså titta för att inte kommer en bil när vi går vägen. Hur är det? Det är säkert inte det då. Jag fattar inte att ditt hus här syns när den har tagit torn då. Nej. Se, jag ska ha... Sen ska jag ha till 2 3.
Det är ett hus här också. Ein hus. Jag hoppas i alla fall att det är ett hus här. Tror jag det är. Och du? Ja, jag tror det. Jag tyckte jag såg en stång. Flaggstång. Mycket möjligt att det var så. Aha. Vad är get var det här då? Ett get. Åh. Åh, fy fan. Läcker man en turk, jo. Med hagel. Ja? Med hagel eller? Mm. Här går det rött då. Får se. Mitt i fel vind. Det här är inte publiken då. Publiken. Det här är inte publiken. Inkomna tittare. Jag vet inte, kanske pratar kinesiska eller nåt. Hur gör det du då? Ja, kan inte. Nu fick jag FPS-dropp utan dess like. Jag var nere i 14. Gött. Mm. Det är det. Räpp och skör. Fyra IC.
Inte så lång var det. Näst. Nej, jag tror jag åker tillbaka dit. Ja. Åh, fy fan, vad högt det var då. Vad fan, jag var inne i kök och åker gräsklippet. Åker gräsklippet? Mm. Klipper du gräset, Anna? Ja. Jag kan inte göra när jag är sjukskriven. Nej. Det passar sig inte, jag vet aldrig. Det kan komma någon. Ja, vi ska nog göra det. Det är dumt. Ja, det kanske är det. Ja. Jag vill inte bli av med mitt jobb. Det är tråkigt att inte skriver nu när det går in. Mm. Jag kan skriva vad som helst. Dålig stream eller vad fan som helst. Byt kropp. Byt kropp? Ja, du kan ju skriva det. Byt kropp. Ansikt. Men här kan du väl skriva. Han sprang den här så långt. Det är 14 views som en han skrev. Det är surt. Ja, det är det. Jag tror jag söver nu va. Söver. Ska vi söver, Sväng? Gör det. Tältet fasen direkt. 188 kronor. Jag söver till 8 då.
Hon var så jävla långt att gå. Det är i alla fall inte helt stendött på den här kartan. Nej, är du. Jag tycker det är bra. Ja. Annars så springer den ju mycket och dundrar. Där. Lågningstecken, han tar det här. Lurde röva på en. Japp. En till.
En rabbit? Nej, det var att en... Här... Kuter eget follow det. Mm. Vad gröt i berg nu. Sjutton sa han höpp ut i vatten. Ja, långt. Ja, det är han dit. Det tror jag på. Jävlar vad mycket då. Han är inte på dem. Skjuter du med då? Det är något då.
Fan, om man får ut dem i nakon så drar sig bakom ska det väl för fan bli mer nu, procent. Vad det? Nej, det gör det inte. Den har nog dött här i alla fall. Kan du inte torka dig? Torka dig då? Där kan du väl torka dig själv. Joho, du. Vad du gör så här? Ja, man går och torka dig då.
Johan skulle förresten göra chili con carne idag. Det kanske går gött. Ja, du får köpa vad du vill. Ja. Klart du får. Hallå. Ja. Krossade tomater, men där finns det ett paket.
Men vad gör det här jag är nu? Är mycket dyr. Ja, den är i helvete med ju här. Ändå har jag stått mitt i mellanrum och bara sköt här, men... Ja, det bryr sig inte så jävla mycket. Nej, det är kvar ändå.
300 XP kvar. En level up. Mm. Var det 308 på grisar då? Jag vet inte, jag tror inte. Och för det tredje tänker jag. Nej, det gick allt med 308. Det gjorde det. Det är klass 4 på den. Mm.
Den var stor. Den var riktigt stor. Här var hon. Den stack ju såklart. Kanske kommer du bara för att jag vilar mig lite. Den har den hemska hornen. Ja, jag såg det. Det var rätt stort åt helvete. Jag vet inte över männen här. Där är han. Han död ganska fort. Det är ju alldeles större djur då. Måste pissa, ja. Det ska jag snart ge mig, ja. Så. Nu är väl mat snart. Ja, matlagring. Ska vi se då, det var den hemska horn på den här. Ja, vad gud.
487, 90. 208 är däremot. Ja, där får vi snart bli fyra. Mm. Jag streamar 5,5 timmar snart. Ja. Åh nej, jag får nog fan att ta mat där, ja. Mm, nu ska jag gå till tornet här ändå, det är ställt allt det där. Det får bli bara så. Ja. Det får jag väl göra.